Hej, goddag, hallå. Johan och Kevin här igen. Yep. Vi tänkte idag ska vi göra en pizza-challenge med sån här pizza. Ja. Så. Och så då har vi köpt lite, vi har köpt 5 ingredienser var. Jag tänkte jag kan börja med mina 5 va? Yes. Vad jag har köpt. Jag har köpt räkost, lakritspulver, kolasås, sambal oelek, sån här stark. Och så ravioli har jag köpt. Ja. Det är mina 5. Vad har du köpt? Och jag har köpt gröna oliver, majonnäs, senap. Och så har du hittat i min Ja, kyl. och sen hittade jag, vi hade hemma då hittade jag skinka, strimlad skinka. Ja, och så jordgubbssylt. Och sen måste vi använda osten som ligger här. Den är också Den är obligatorisk. Den är obligatorisk, ja. Ska vi börja då med att man öppnar den här? Alltså jag har aldrig gjort pizza challenge, jag vet inte hur det fungerar. Nej, så du får förklara lite. Jag har bara kollat på det på andra youtubers, men jag har aldrig gjort själv heller. Jag har inte gjort hemma med pizza alls. Det är inte så svårt men. Okej, fan. Kan du börja med att komma in i den här? Ja, men ni har ju sagt. Sagt efter tönta. Ja, men vi är lite. Nej, jag kom in i den. Ja, men. Jag skär inte med den. Det var för fruntimmer och så här. Ja, men detta då, vad är detta? Jag vet inte, kan vi Akta. Vi som var en bebis. Så lägger man den så här och så bara rullar man så här. med den då. Jag kan inte, det är bara om det jag. Men vad? Du får rulla ut den. Det blir efterblivet. Fan, du är kåk, herregud. Du gör väl inte sånt här då? Så. Då är det det. Ska man låta den vara så här eller man ska kavla ut den? Nej, det ska jag så här. Vi har det så här. Men det är ojämn min var. Ja, men du är ju ojämn. Ja, Jag vet. Så. Tomatsås, den är också obligatorisk. Mm. Så. Åh jävlar! Satan vad det skvätte. Vad mycket så ska man ha allt detta? Ja. Den här lilla biten. Klart du ska. Du kan smaka mycket tomatsås. Jag använder slickepott, Kevin använder sked. Det är bara för att han är lite sämre. Nej, för vi inte hade tillräckligt med verktyg för denna pizza-challengen. Och för att du är lite sämre. Ja, kan du ha. Ingen vet. Kevin tror att han kommer att vinna stort över mig i detta. Ja. Men vad han inte vet är att jag har en stålmage. Det ska vi bli enade om nu. Så, jag vill inte ha mer så det blir jättemycket ju. Ja. Så, Ja. perfekt. Vill du ha slickepotten och dra ut men så kan du göra det också. Min blir inte så snygg men det är... Käka tomatsåsen. Ja, men det är min blev. Ja, okej. Ska du börja? Ja, vilken ska börja av oss? Du kan börja. Sten, sax, påse. Nej, du kan börja. Jag behöver inte sten, sax, påse. Okej, jag ska se. Fan. Det är alltid lika svårt att dra en lapp här och se. Nej. Det enda som kan få mig att spy, oliver. Fick du oliver? Jag slapp den. Jag hatar oliver. Jag köpte den för att du skulle få den. Och vi säger som är, man får inte snåla. Det måste upp rätt så mycket ändå. Och har du någon gaffel där? Nej, ska jag ta den? Ja, ta en gaffel. Och man måste käka, den som har käkat mest av pizzan typ vinner. Och det är liksom, det är våra regler. Vi vet inte alls hur pizzatjänst går till egentligen. Vad snyggt ditt blev när du för ut och så. Mitt blir. Det ser ut som det är en 8 år. För jag är grym. Jag är grym! Nej. Nej, fy fan vad äckligt. Vad glad jag är till Vad slappen. vidrigt. Nej, vad vidrigt. Jag tar hellre lakrits än att jag tar oliver. Alltså doften. Mm. Ja, och doften kan man spöja. Det är fruktansvärt. Ja, så. Ja. Då tar jag igen. Då tar jag den lappen. Måste det stå något gott. Och när man käkar ett sen, man måste få med allting på en gaffel. Så man får inte liksom skippa undan oliverna. Du måste få med Vi ser vad det står här. Ja. Räkost fick jag. Ja, men fan det är gott ju. Jag kan inte till tomatsås, men... Tar vi det så här och jag var så här. Så. Det kanske blir gott. Din, det kan Så. Min kommer vara skit. Okej.
Vad fick du nu? För fan. Varför får vi bara våra egna för? Jag blir inte sen. Ja, det är bara kläm på. Snälla någon, jag köpte allt detta för att du, eller jag ville ha detta för att du skulle få det, vad fan. Åh herregud, hur ska jag kunna äta den här pizzan? Okay. Det känns som jag kan vinna ganska enkelt. Det är så äckligt. Men senap är inte jätteäckligt. Nej men vad Det fan. hade jag nog kunnat ta, tror jag. På pizza. Men kanske inte med oliver. Och tomatsås. Ja. Ja, jag tar du en lapp. Då tar jag en lapp. Fy fan vad vidrigt. Lakritspulver fick jag. Bra, ja. Ska jag strö det då eller? Ja, du får strö det. Nej, öppna den. Lakritspulver är något av det jag också liksom verkligen har, men det är inte så jävla. Jo. Allt ska man behöva göra själv. Kvinnor? Det är man. Ja, men öppna den. Sluta grimasera. Ja, men jag kan inte. Du då? Jag får öppna den då. Ja, men jag tränar inte. Det kan inte jag. Pizza. Lukta. Jag strör det lite så här då. Mycket, du ska inte ha lite. Nej, men jag strör det så över hela. Det smakar ju mycket det här. Fan vad. Alltså lakrits, ja. Lakrits på pizza är... det luktar lakrits. Lakritspizza. Vad mycket det kom där. Du kan ta en lapp så länge. Ja, jag tänkte den. Okej. Herregud. Ska vi se här, vad får man? Vad fick du? Nej. Sylt. Varför får vi bara våra egna för? Jag vill ju inte ha mitt. Nej, inte jag heller, men vi kan inte hjälpa vilka vi får. Nej. För att alla lappar ligger där. Jag kan inte gå för vilka vi får. Ja, men vad fan, detta blir en senap och olivsyltpizza. Vad är detta för någonting? Men sylt är gott. Ja, men inte till senap. Detta ser ut som ett... Ja, bra. Detta ser ut som ett helsike. Då tar jag denna här. Den som har käkat mest av pizza vinner ju, har vi sagt. Och din pizza ser ändå okej ut, den lakritsen. Ravioli. Du får ju din egen där, ja. Då öppnar jag denna så Ska jag länge. se här. Okej, nu ska jag få din här. Jag vill ha... Nej, jag vill inte ha något av ditt faktiskt. Jag vill ha min nu. Vad fick du? Kolasås. Alltså denna pizzan. Och så, vi kommer visa er pizzorna sen. När vi är klara kommer vi att filma då. Så ni får se vilken som ser godast. Och sen får vi se vilken som verkligen är godast. Jag tror ju min kommer att vara rätt så äcklig faktiskt. Jag tar bara så här ravioli över hela så här. Men jag tar inte liksom all ravioli. Men jag hatar kola, så kunde du inte köpa chokladsås? Nej, kolasås är inte goda. Nej. Så denna pizzan är ja, så jag stoppar den. Här ska det inte snålas. Så tar vi den. Så. Här ska det inte snålas, okej? Tar jag, är det jag nu? Ja, det är det. Tar jag en där. Jag tror du stoppar in min mun. Jag gjorde det, så jag den. Skinka fick jag. Nu tog jag det som var där. Tar jag skinka på min. Har du tog ravioli. Nu är det 2 lappar kvar. Vi får se vilken. Det finns sambal olek eller majonnäs. Och jag får ju erkänna att till denna pizzan ser jävligt mesig ut. Så jag vill ha majonnäs för att göra den lite mer. Jag minns den är rätt snygg ut så här. Ja, men din är mer kraftfull. Kolla min ser rätt så bebisaktig ut liksom. Du har 2 lappar kvar. Jag skulle vilja ha. Tar du en så tar jag en. Det är fel. Nej, ska jag vara. Det är majo. Nej. Fick du sambal? Det är jävla Kan inte sambal. äta sambal nästan. Sambal olek. Då Men jag vill... Kan inte vi byta? Jo, min måste bli lite mer mustiga. Nej. Snälla. Det är italiensk. Ja, men fan. Det är ju bara liksom... Majonnäs. Snälla. Nej.
Nu är det så här leken ser ut. Får du finna Din håll är lite mättad. Ja, Min kommer inte vara mättad. Men du klagade innan. När vi bara fick vara när det fick. Dask. Så den är stark som ett as. Och slängde in lite tre dask. Du kan slänga på ost så länge. Jag slängde på lite klickar för att jag ansåg den är för stark, så jag tog inte så många klickar. Jag tog 3 klickar. Så där jag sådär. Nu ska vi ta lite ost. Som är obligatoriskt på det att bli. Nu slabbar vi lite här, men det gör inte så jävla mycket. Oj. Vad mycket ost du ska ha i mitten? Nej, jag ska ju sprida ut det. Jag tar det i näven. Ge mig det. Jag är inte bra på att äta en pizza. Jag har aldrig ätit pizza. Alltså det är helt sick. Herregud. Men jag har lakrits på min pizza. Ja, bara det har förstört din pizza. Ja, jag hoppas att min kan ändå vara räddad i och med att senap är inte så äckligt och man bara får... Ja, men jag tror inte din är så äcklig faktiskt. Jag tror nog min är värre. Din har lakrits. Vi kan smaka av varandra som jag sa. Ja, vi ska smaka av varandra. Så Du kan ta resten. vi får se, det måste bli mycket. Jag räddade en ost. Rädda upp den. Fast jag måste bara till jag hatar ost. Ost är... Ja, fast det är väl bättre med ost än oliver. Eller lakrits. Jag käkar bara ost till mat, men jag har inte ost på mackor eller någonting. Varför vet jag inte, men så lite också ost. Det är lite kvar där, det kan jag. Varför tar jag det då? Släng på lite kanske här. Så. Ja. Så nu där. Nu ska... Oj. Nu ska dessa bara in... Nu ska de in i ugnen. In i ugnen. I säkert 10 minuter ungefär. Ja, och sen får vi se... Sen ska vi äta. Och se. Vi ses då helt enkelt. Yes. Alltså detta är så äckligt. Ja, jag vet. Det är så äckligt. Fast jag tycker min är ändå rätt god. Jag har dock inte smakat så mycket, men jag tycker min är faktiskt rätt så god. Kolla denna biten. Det är bara goda saker egentligen. Ja, jag får med äta. Vill du ha mjölk? Nej. Nej. Jag blir på varje bit för fan. Men ät istället för att vara tyst. Jag skojar, nej. Ät du. Alltså denna är inte god. Den är så äcklig. Det är jävla lakritsen. Alltså det är så... Jag hatar det. Jag tar denna biten med. Varför äter du? För att det är gott. Förutom den jävla sambaloleken som ligger på varenda jävla bit. Men denna biten ser jag att det inte är någon sambalolek på. Alltså det är så grisigt. Den här kan det vara sambalolek. Alltså jag tycker det är så äckligt. Nej, du spyr inte för fan. Ska du ha en spyspann? Ja. Ska du ha mjölk? Eller filmjölk? Eller yoghurt? Nej, jag ska inte ha någonting. Du kan inte prata så. Jag hör inte vad du säger. Jag ska inte ha huvud. Säg det igen. Jag ska inte ha någonting. Nej. Alltså jag ska inte äta mer. Det här var inte gott. Vad fan har du? Vad fan tycker du med ett sambalolek? Du sitter och dreglar. Ja men... Ja, men... Det är starkt. Alltså pizzan i helhet var asagod. Eller inte asagod men god. Men den här sambaloleken förstörde ju allt. Ja, jag hade ju fått det om du inte hade tagit det så. Mun. Det är så jävla ont. Du kan få mer om du vill. Jag har mer. Nej, jag ska äta pizzan. Ska du äta upp hela? Ja, men inte de bitar med sambalolek på.
Ja, du får ju smaka. Ja, det är bitarna här. Jag har 4 bitar som jag vet det är sambalolek på. De kan ju inte äta. Nej, Ja, men vad fan? vilket bordsskick. Du har en bordsskick som en gris. Men den här biten är här. Det är klart den är varm, men det är inte 200 grader i ugnen. Nu har sambaloleken börjat lägga sig. Men det är så här pass starkt som det är. Men den har ingen sambalolek, det ser du också. Det är ingen sambalolek på denna biten. Nej, det sa du på den förra med. Ja, men den var täckt under all ost. Sen förstår jag inte. Jag tycker för mycket ost tyckte jag. Man måste äta den för att allt ska bara. För det är som burken bara gör. Men jag tror inte det är någonting på denna biten. Här. Som inte jag har balolek heller på. Men det var oliv. Vad kollar du på mig? Nej, jag ska inte äta mer. Titta i din egen mat. Jag tycker bara det är kul. Denna kan inte ha någon sambalolek för det är ju liksom... Nej, men ät istället för skit i sambaloleken. Det är så äcklig den här. Det smakar inte så mycket, det var starkt. Ja, okej, det är det. Man blir en sån starkare som det kan. Jag ska det. Det är jätteroligt. Men ska du ha mjölk eller? Aj. Ja, vad är det? Ska du ha mjölk? Du har det i hela skägget. Ska du ha mjölk? Jag ska kunna äta den här pizzan. Men ät inte skiten. Jo, jag vill vinna. Du har vunnit, jag har inte sett den här biten. Men det är liksom, okej då vann jag. Men, jag pratar som, du vet, när man får det typ ett smäll som man pratar. Men liksom, och den var jävla äcklig. Alltså den var äcklig för att den hade sambalolek. Om den inte skulle haft det skulle den varit väldigt god. Vad hörde du om det? Jag skulle ändå kunna beställa den här pizzan på om de skulle tagit väck sambaloleken. Jag säger att min pizza var något av det äckligaste jag någonsin ätit. Åh, herregud. Faktiskt, den är inte god alls. Du kan få en bit till om du vill inte ha sambalolek. Jag har din bit här. Alltså. Ja, men jag har här. Här. Får med lite ravioli också. Alltså sambalolek gör så jävla ont. Aj, hela käften. Men ät Fan skulle jag få den för sambalolek? Det med majonnäs. Vad gott. Jag säger ju det. Jag säger att det är äckligt. Och sen räkost. Har du någon krydda på? Nej, det har du. Jag har ju den. Jo, men... Det var bara lite stark när den kom ner i halsen. För den det. Men, alltså, ingen pizza här var äcklig som man spyr. Det var bara... Fruktar, jag är jävligt med. Jag höll på att spy bara för den sambaloleken. För olek är ju liksom det starkt. Och då liksom... Är det att man bara... Ja, men det är äckligt. Men ingen pizza här skulle jag tror jag skulle kunna käka om jag skulle, för jag tror inte det skulle vara så äckligt faktiskt. I längden tror jag det skulle vara äckligt. Ja, det hade du ätit när du är ju en fan människa på en vecka. Nej, min pizza är, jag skulle kunna käka hela min pizza. Men nu vet jag inte vilka bitar som är sambal eller inte. Och jag har 4-5 bitar uppskurna redan som jag inte vågar äta. Så, men denna ska jag äta upp och sen säger vi hej då. Så. Men det kan vara bra. Ja. Vi vet inte vem som vann. Det kan vi inte avgöra. Nej, vi säger oavgjort. Ja. Vi säger det. Men jag tycker dock att fler ska göra det. För det är väldigt roligt. Och det är väldigt roligt att göra. Sen blir man besviken när man äter liksom. För att det är inte värt det man har lagt på det. Men jag säger så här. det är god. Jag tackar för att du har tittat och
Vill ni se mer challenge så vet ni vad ni ska göra. Kommentera, prenumerera och gilla. Så ses vi snart igen. Hej då! Hej då!